sjunger det här Salem Al-Fakir som hör E4 bäst på och den varma vintern, den är inte Västerås då har bestämt att de ska börja sopa upp grus och grejer som används av cykelbanorna redan nu. Det är faktiskt nästan en månad tidigare än normalt. Och här sopas det för fullt på sina håll, eller just där jag står nu så blickar jag bara ut över en rejäl maskinpark som vi ska kolla in lite senare. Men jag står här med Sandra Johansson som är ansvarig för Västerås stads bättre prognos än någon annan, men vi ser ju att det är milt flera dagar framåt och